krön 60. Vänster 5 öppnar över litet krön 40. Vänster 5 plus över lyft 40. Vänster 2 plus halvlång sten inner. 40. Vänster 2 plus halvlång sten inner här. Höger 3 minus halvlång över krön till varningstriangel. Vänster 5 minus 30. Vänster 4 plus över lyft 40. Vänster 5 plus över krön till höger 2 plus halvlång över krön här. Höger 2 plus öppnar över krön och nyper över lyft. Nyper. Höger 5 plus till vänster 5 plus. Höger 4 plus över sten inne. Vänster 2 plus. Varning höger 3 sten inne till vänster 2 minus till krön 40. Höger 4 minus 30. Varning höger 2 minus 40. Höger 2 minus. Höger 3 minus över lyft till vänster 2 minus 50. Höger 5 plus 60. Vänster 5 minus upp till höger 4 minus. Öppnar över långt krön. Varning höger 2 till vänster 2 minus. Vänster 2 minus 30. Vänster 2 plus över litet krön öppnar till krön i höger 2 minus till vänster 2. 40 vänster 3 till höger 1 minus i vägskäl hinder ytter. Brinner bakänden. Vänster 5 minus. Nyper 3 över krön till varning öppen höger 1 lucka. Öppen höger 1. Nyper 3 och öppen höger 1 lucka. Vänster 4 över krön 50. Vänster 4 minus halvlång öppnar över krön 60. Vänster 4 plus 40. Höger 4 plus halvlång öppnar till vänster 4 plus över krön 30. Varning höger 2 sten inner. Mycket folk. Vänster 3 minus. Nyper 2 över lyft till höger. Nyper 2. Höger 4. Vänster 5 över 2 krön. Lång krön ner höger 3 minus. 30. Varning krön i vänster 2. 30. Krön i vänster 2. Vänster 5 över lyft. 30. Litet krön till litet krön 50. Höger 4 minus. Öppnar till vänster 3 minus. Över litet krön. Öppnar över litet krön. Brant ner. Dubbelvarning. Här kommer den till 3. Brant ner. Dubbelvarning. Höger 2. Nyper 1 i vägskäl. Sten inne. Dikytor. 40 höger 3 plus till vänster 4 öppen krön. 30 höger 3 minus halvlång. Nyper något över krön. 120. Nyper något här. Bakdäcket. Vänster 2 plus över krön. Till varning höger 2 minus. Höger 2 minus. 120. Osynlig höger 2 över krön. Ner 50. Höger 2. Ner 50. Höger 2 40. Vänster 3 plus över långt krön 40. Vänster 3 plus 60. Höger 6 över lyft 80. Vänster 3 minus. Vänster 3 minus här 60. Höger 5 över krön 50. Höger 6 över krön 120. Varning. Höger 4 minus. Halvlång över krön 150. Vänster 2 över krön 120. Vänster 2. 120. Lång krön ner 40. Vänster 3 minus halvlång. Ner 40. Vänster 3 minus halvlång. 60. Höger 2 halvlång. Höger 2 halvlång här. 60. Litet krön till vänster 4 minus över krön 80. Höger 4 150. Höger 4 här, sista svängen. Krön mål 40, höger 5 minus 40. Höger 5 minus, vänster 4. Bakdäcket. Har vi punktering eller?